Hej på er, det är Annie och välkomna till en ny video. Idag så tänkte jag ge er 10 anledningar till att levla era hästar. Och det är så att det är nästan 3 år sedan jag gjorde min video om 10 anledningar att inte levla sin häst. Och den är väldigt populär. Jättekul att det är så många som tyckte om den. Förhoppningsvis så är det många som tycker om den här också, kan vi hoppas på. Som många av er säkert vet så är jag inte sådär jätteglad i att levla. Men till den här videon så har jag faktiskt kommit på 10 anledningar till att levla sin häst. Så jag tänker att vi kör igång med det nu helt enkelt. Vi börjar med nummer 1 som är den mest uppenbara utav dem alla. Vilket är att din häst går upp i level och blir snabbare. That's basically it. Det är nice att vara snabb och kunna ta sig till ställen utan att vara en snigel. Anledning nummer 2 är att du får känslan av att du har åstadkommit något under dagen. Om du är som mig som bara sitter hemma och inte riktigt gör någonting med ditt liv, så kan det vara skönt att känna att man har gjort någonting under dagen. Man har gjort lite nytta. Nytta vet jag inte om det riktigt är, men man har gjort något i alla fall och kan känna sig stolt över sig själv. Anledning nummer 3 är att du har faktiskt en anledning till att spela spelet. Eftersom att levla är i princip det enda man kan göra i SSO. Så, yay! Jag hoppas du tycker det är kul! Du har inget val. Nummer 4. Du kan göra videor, som jag. Eller ha livestreams medan du levlar. Vilket sedan kommer leda till att du blir känd. Och sen kanske även blir rik. Och sen så kommer du leva i typ Hollywood av någon anledning med massa rika människor och ha det gött. För det är absolut så det fungerar. Så att det är nice. Det kan man göra. Det kommer absolut hända. Jag lovar. Med det sagt så får ni jättegärna prenumerera på den här kanalen så att jag också kan ta mig till Hollywood. Varför tar jag Hollywood av alla ställen? Anledning nummer 5 är att när du levlar så är det typ den enda gången du faktiskt besöker alla områden i spelet. Ni vet, alla jättefina men tomma områden som existerar som man aldrig besöker. Men när du levlar så besöker du dem. Tjoho! Anledning nummer 6 är att du kan träna på genvägar medan du levlar. Som du sedan troligen aldrig kommer att använda, för de är säkert alldeles för svåra. Anledning nummer 7 är att du har en anledning till att skapa snygga outfits varje dag som du kan visa upp när du rider runt på alla tävlingar som finns. Nummer 8 är att du kan snacka med dina vänner samtidigt som du levlar. Ifall du har några vänner. Jag hoppas det. I'm so sorry. Om du inte har någon vän så kan jag vara din vän via nätet, via mina videor. Anledning nummer 9 är en ganska så viktig en, och det är att du får känslan av att du inte har slösat dina pengar på den här hästen som du har köpt. Eftersom att du nu måste spendera så mycket tid med den. Och sen förhoppningsvis så tröttnar du inte på den eller så ser du förhoppningsvis inga fel på den nu efter att du har ridit så länge på den. Och sist men inte minst så har vi anledning nummer 10. Vilket är att du kan nu skryta till alla andra spelare att du har maxat alla dina hästar. Även om det är så att du bara äger kanske typ 2 eller 5 hästar. Spelar ingen roll. Du har maxat alla dina hästar. Bra jobbat. Det här var då 10 anledningar till att levla. Berätta gärna i kommentarerna ifall ni kunde relatera till någon punkt. Var det någonting ni tyckte lät bra? Höll ni med mig om något av det jag sa? Jag är så svår för att göra den här typen av videor för att jag är så oseriös, och det är så svårt att det är så svårt att inte låta dum. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon, och som sagt, enligt punkt nummer, vilken punkt var det? Punkt nummer 4 med att bli känd och sådär, så får ni gärna som sagt prenumerera på den här kanalen och likea videon. Stöd din fellow SSO-spelare eller någonting. Men ni får ha det så bra, så syns vi i nästa video eller livestream. Hejdå!